Ja, välkommen till första avsnitt av Andreas videodagbok från Chili and Chai. Idag har vi haft ganska dåligt med gäster, men vi har i alla fall haft en, två personer. Vi har visat fotbolls-VM och Ghana vann precis som vi ville, så det är vi väldigt glada över ikväll. Ja, sen har vi tittat på lite roliga videos på YouTube, spelat lite musik, tittat på några avsnitt av Nöjesmassakern. Imorgon smäller det. Då predikar jag i Mosaikens kyrka i Uppsala. Be there.